Hej på dig, Robin. Jag såg du står här i affären idag, ja. Ja, jajamän. Jag får kämpa mot allergi. Ja, vad du har för något speciellt som för jul så folk kan komma och köpa? Är det något speciellt du har nu erbjudande? Ja, men det måste ha. Det är allt ifrån billiga t-shirter och upp till jeans och grejer där, vet du, och tröjor. Kan du visa mig lite grann i affären? Ja, du har en morgonrock där för 2,99 som är väldigt bra pris. Ja, men då måste jag ha fin tjej då, vet du. Ja, det skulle det vara. Och ta en fin tjej då. Ja, där får du fixa själv. Rocken fixar. Ja, rocken fixar du med tjejen. Vad tror du om det här? Vi fixar en tjej vi. Ja. Ja, det gör vi. Du har mycket fin jeans och så är billig jeans. 199 kronor. Ja, det var billigt. Farfars tröjor, 149. Och så är det farfars tröjor? Ja. Farfars tröjor. T-shirter, 149. Farfars tröjor, sa du? Mm. Vad menar du med det? Ja, det är en sån här. Är det farfar säkert? Utan krage. Ja, det är det. Långärmad. Ja, det var så. Ja, stämmer sån som jag är farfar. Ja. Precis, så är det. Ja, och det har du provat om allt möjligt. Ja, jamen. Fin affär du har här. Ja, jo men det är det. Då ser den riktigt upp. Det är det, tror du. Men du har haft du har haft den affären i Gunnarskog, hur var det? Nej, det var min kompis som hade den. Det var, vad heter han igen? Henrik. Henrik var det, ja. Vad har du för en fint där? Flisväster, 149 kronor. Det var billigt, du. Det är billigt. Det kan fram med folk komma och köpa här, du. Ja, det så släpper du frysa. Har du annat som gäller för jul, då, tror du? Vad sa du? Har du annat som du rekommenderar? Ja, jo, nej, men det finns. Sen finns det tröjor och skjortor som du ser bakåt och kostymer, ja, och grejer. Till goda priser. Till present, ja. Så jul, ja, jamen, julpresent, så ja. Både till far och så. Är det bara för manfolk eller för tjejer också? Du, jag har skinnjackor för damer. Ja. Det har jag. Snygg, lite skinnjackor och sånt. Det har jag, det måste vi se på. Och så lägger jag lite. Är det inte damer då, vet du? Men annars är det ju en renodlad här. Ja, den var snygg. Men det har du en snygg jacka till damerna. Ja, visst fan. Vad kostar den då? En sån här ligger på 17,95. Man kan göra någon kronor på då. Det är lammnappa, så det är mjuka, goda skinn. Lamma på mig, det var. En sån här midjemodell som de har. Ja, vi sa han det. Mm. Men där kan vi väl ha det eget specialrum så det kom. Ja, lite andra. Är det för tjejer? Nej. Jo, det är för tjejer. Allt det. För tjejer. Oj. Jackor för damer, ja. Till damer, förstår du. Var kommer allt det här? Det är svensk material. Vad är det svensk? Ja, det är Farmalung. Farmalung, ja, det är Farmalung. Riktig saker. Det är fan. Det är Dala-grejer. Ja, är du Dala-gutt då kanske? Nej, och nej. Var kommer du från igen från början? Från begynnelsen ifrån Charlottenberg. Vad är det du sa? Men din pappa spelade dragspel? Ja, farfar spelade dragspel. Ja, farfar, ja. Han var med och spelade dragspel där. Ja. Ja, men då får jag nästan önska dig god jul och så be folk om hit och köpa allt möjligt. Så får vi hoppas på en bra julförsäljning, ja. Ja, det hoppas vi. Då ska jag köra det här på YouTube ikväll, får du se. Jaha. Så lycka till, tack. Hej. Tack och tack.